Detta är de sladdlösa 36 volts borrhamrarna med litiumbatteri. GBH 36 VLI Professional och GBH 36 VFLI Professional. Universalhamrarna har många användningsområden och passar perfekt för arbete utomhus. GBH 36 VFLI Professional är tack vare sin slagenergi snabbare än en nätdriven 2 kilos borrhammare. Det pneumatiska slagverket gör det möjligt att borra hål upp till 26 mm i betong. Tack vare den effektiva Bosch EC-motorn kan man borra upp till 195 hål i betong på en enda uppladdning. Den i GBH 36 BF LI Professional medföljande självspännande chucken gör det enkelt att borra i både trä och metall. Universalborrhammaren passar också bra för bilningsarbeten tack vare slagstyrkan på 2,8 joule. Det robusta litiumbatteriet fungerar även efter ett fall från 2 meters höjd ner på betong. GBH 36 VLI Professional och GBH 36 VFLI Professional har många användningsområden och är starka som nätdrivna maskiner.